Så jag skulle vilja önska våran IoT-panel upp på scenen. Välkommen upp. Kanonbra. Kanonbra. Då så har vi alltså IoT-panelen på plats och de fem personerna som vi ska ha en intressant diskussion med här, det är Dan Olofsson som är entreprenör, grundare av Sigma. Och du kom verkligen just in time här, för att såg att det var till och med lite regndroppar här på axlarna. Kopplar han bra till det som Ulf pratade om förut kring det här med vädret i Göteborg då. Ulf har vi också med oss, Ulf Ödersjö från Wireless Car, hade just en jätteintressant breakout-session här. Vi har med oss Petra Sundström från Husqvarna, körde också breakout här för en liten stund sedan. Och naturligtvis Erik Kruse, våran keynote ifrån Ericsson. Och så Per Sjöström ifrån Telia Sonera som också precis har kört en breakout-session här. Så vi ska dra igång lite smått med frågor till panelen. Och som ni vet så kör vi ett Twitterflöde och Beatrice kommer hålla koll på det. Så vi ska försöka fånga upp frågor ifrån Twitterflödet också under tiden här. Och sen så kommer vi ta några frågor i publiken här också naturligtvis. Men jag tänkte börja med en fråga själv här då. Och vi har sett en massa intressanta prylar här idag. Och vi har hört en massa intressanta tillämpningar och så vidare. Men det har varit i vissa stycken mycket fokus på prylarna. Är det så här att det här är nu teknikdrivet? Eller är det verkligen så att marknaden faktiskt håller på och så att säga driver fram tekniken? Är det tekniken som driver eller är det marknaden som driver fram tekniken? Technology, push eller market pull? Market pull. Alltså titta på Kickstarter idag. Alltså det är inte bara market pull utan det är också do it yourself, makerspace-rörelsen som tvingar oss stora bolag att gå in till. Om man söker på Kickstarter och uppkopplade sensorer i trädgården så finns det redan massor. Självklart måste Husqvarna hänga på och göra det bättre och på ett annat sätt. Tekniken finns ju redan idag som jag sa innan och det handlar ju om mer hur vi kombinerar tekniken som finns med den informationen som fanns. Jag jobbade lite grann redan med smarta hem och uppkopplade bilar i andra halvan av 90-talet och då var det teknikdrivet. Då var det bland annat jag jobbade ihop med Ericsson, de hade någon e-box som vi jobbade ihop med på den tiden och vi kopplade upp kylskåp och vi gjorde remote-diagnos på både Volvo och Saab och sånt där. Men då var det teknikdrivet, men då fanns det ingen market pull i det hela överhuvudtaget. Men nu är vi i det här läget att nu finns tekniken på plats och den är mogen. Så nu handlar det bara om hur vi kombinerar och hur vi får ihop det här till smarta tjänster. Det handlar bara om att skapa det här miljön för att kunna skapa tjänsterna. Men det där är jätteintressant för det handlar verkligen om att vara på rätt plats för rätt tillfälle. Husqvarna har haft en uppkopplad blåtandshjälm. Den la man ner för den sålde inte. Idag får vi ett massa samtal av folk som vill köpa den. Jag jobbade på Electrolux New and Future Business 99-2000. Det var ju 14 år för tidigt. Då. Det gick ju käpprätt åt helvete, men nu finns ju marknaden för uppkopplade kylskåp, spisar och sånt. Så vi har kommit förbi den här fasen och det har varit technology push. Ja. Och så utifrån det har vi fått upp ögonen och sen har det skapats ett market pull, kan man säga så? Ja. Och nu är konsumenten eller vi som individer, vi tar ju mycket för givet att det ska vara uppkopplat och smart. Men vi kräver det på ett annat sätt. Ja. För vi lever tekniken, vi vill inte att tekniken tar över och bara laga mat åt oss. Vi vill laga mat, men vi vill ha stöd och intressant data om köttet till exempel. Tekniken ska finnas där när vi vill då. Lite grann som Erik sa här när din son sa för 9 år sedan att har vi inte VLAN i bilen liksom. Ja, men det är också, jag menar, nu tas det så för givet. Jag pratade med en bilförsäljare som inte är Volvo och som inte hade möjligheten att slå på värmaren i bilen. Då var det så att allting var i stort sett klart. Men så var det sista den här köparen ville ha. Bara, ja, så ville jag kunna slå på värmaren i bilen. Nej, kunde jag inte. Nej, då blev det ingen försäljning av den bilen. Då gick han till en annan bilförsäljare istället. För det var liksom, han bara förväntade sig att det skulle finnas. Men det fanns inte. Jag tror lite grann att det är både teknikdrivet och marknadslösningsdrivet. För att tekniken gör ju att sensorerna blir billigare, cloud och allting. Det är på ena sidan. Men sen kan inte tekniken leva sitt eget liv. Alltså kundnyttan, affärsmännen, lösningarna måste driva på andra sidan. Och det är när man kombinerar de här två grejerna som man skapar något nytt. Och därför säger jag ju Internet of Things har vi ju sagt nu länge, men man säger ju också att vi är på väg mot Internet of Everything.
Så att alla prylar och allting blir kopplade via nät och cloud och sensorer och annat. Och det skapar väldigt många affärsmöjligheter. Och jag tror att där måste man alltid börja tänka ut från kundnytta. Och att tänka ut alla möjliga nya affärskoncept man kan skapa utifrån det här. Det är de som gör det som bevinner, för sen tekniken utvecklas parallellt. Det är intressant här som du säger, att koppla ihop de olika delarna, det är där som nyttan uppstår. Och ja. Vi har ju sett idag här exempel på många olika, vi pratar om ekosystem som växer fram och olika proprietära lösningar för att skapa IoT-tillämpningar. Men hur ska vi göra för att få ihop det, få ihop alla de här olika ekosystemen? Vad krävs för initiativ för att få ihop det? Alltså jag tror vi måste som storbolag våga gå ifrån vår affärsmodell lite, våga vara öppna. Våga tro på att vi kan skapa ett bättre mervärde kring våra produkter, men låta dem vara öppna mot smarta hemmet till exempel, eller kundens andra lösningar. Nu tror inte jag på att det kommer bli en smarta hemlösning, men vi måste våga öppna upp och prata IP och skicka ut någon form av data även till andra lösningar. För kunden vill ha kompatibilitet, och det kunden vill ha kommer någon att lösa, så gör inte vi det själva så. Låt mig ha en intressant erfarenhet som jag själv har haft. Alltså jag tror vi alla har sett Ericssons kurvor med 50 miljarder devices och så vidare. Så vi inser att det här kommer. Och när Sony i Lund drog ner för ett par år sedan, så fanns det en kärnenhet i Lund. Man har oerhört gedigen kompetens. Vi tog över 1 augusti för 1,5 år sedan drygt. Den enheten då hade bara en kund. Det var en in-house-enhet, det var bara Sony. Och det vet alla, att bygga upp en ny kundbas tar tid. Det är en besvärlig process. Idag har det bolaget 60 kunder. 35% av intäkterna kommer från Silicon Valley. De åker över från Silicon Valley till Lund i Sverige, för de hittar inte så bra kompetens. Alltså då klappar en svenska hjärta när man träffar de här kunderna. Och det skapas det ena projektet efter det andra. Med nya möjligheter. Men det är hela tiden ett samspel, min erfarenhet av lyckad affärsutveckling, med de som har affärstänket och de som kan tekniken. Och så får man tillsammans hitta lösningar. Det går inte bra att hålla på ena sidan. Jag skulle vilja flika in där också att det är en komplexitet i hela M2M eller IoT-affären som man kanske underskattar lite historiskt då, när man pratar om att teknikbolagen erbjuder lösningar, man pratar mycket om priset kommer öppna marknaden. Men det man kanske har underskattat tycker jag löpande är komplexiteten och hur många aktörer som behöver vara inblandade. Så att om man tar de här uppkopplade kylskåpet, så rent tekniskt var det fullt möjligt för redan 15 år sedan. Men kan man inte lagra data, kan man inte accessa datat och kan man inte styra, och får man inte veta att mjölken är slut, så hjälper det ju inte så mycket. Och var internet dyrt också att Telia Sonera. Du hade tuba. Så var det. Mycket har förändrats. Har vi fått några frågor på Twitter eller från publiken här? Ja, vi har fått en fråga kopplad till hälsoperspektiv. Hälsoperspektiv på IoT. Finns det kunskaper hur det här får effekter på människor rent biologiskt? Okej, alltså vi tänker att man uppkopplar hela tiden om det påverkar människan. Just det, jättebra. Är det någon som har någon kommentar på det? Det var någon som kom fram och frågade mig om det här flitsystemet. Och det är faktiskt, det uppkom på vår brittiska marknad just för att de brittiska fackförbunden har krav på hur mycket vibration man som operatör får vara utsatt för. Så att det var mer eller mindre en push från fackförbunden i England. Jag kan dra en parallell in till lastbilsbranschen då, där förartider och vilotider är en oerhört viktig del och är väldigt lagreglerat. Och det är också att vi då kan tillhandahålla de här tillbaka till kontoret, så att de kan monitorera sina förare och se vilka förare som är på väg in i när de måste ha en vila, och då ska de inte lägga nya körningar på dem också. Så det är ett sätt att kunna faktiskt dels uppfylla lagen men även ta hand om sina förare på det. Så visst, vi möjliggör det här. Så det finns fördelar med det. Jag satt igår med Region Skåne. Det är ju en jättesjukvårdsapparat. Och när de blickar framåt så är ju det här med mobil hälsa en oerhörd möjlighet för att skapa både bättre och billigare sjukvård. Men med hälsoband exempelvis. Sensorer idag kan du mäta blodsocker och mycket annat
lagra informationen i mobilen. Så doktorn kan direkt se alla uppgifter. Alltså, oerhört många tillämpningar som kommer framöver här, som är fascinerande, som öppnar nya möjligheter. Och som gör att vi också får, ska jag vilja säga, förbättra hälsa. För att det här går att följa. Det har ju funnits ett tag i Japan. De hade de här uppkopplade toalettstolarna ett tag i Japan redan. Den kanske gav lite mer information än vad man behövde veta, men det har funnits i alla fall. Men norrmännen kör brusefåtöljer, har jag hört. Ja, precis. Kanonbra. Var det någon mer fråga därifrån Twitter eller publiken? Ja, en fråga är här vad den största utmaningen är inom Internet of Things-området. Det är så många utmaningar. Ja. Ingen är större än någon annan. Framförallt är det ju vem brukar datan för vilket syfte. Mm. Och då gäller det inte bara personlig data utan det gäller även maskindata. Alltså, det kan missbrukas dramatiskt. Jag pratade med en vattenpumpstillverkare som gör uppkopplade pumpar. De är livrädda att någon får reda på vattenkonsumtionen i en Pepsi-fabrik, för då kan de prognostisera hur mycket Pepsi som har sålts. John Deere och Monsanto gör uppkopplade jordbruk i USA. Får de tillräckligt många uppkopplade jordbruk kan de prognostisera skörden, vilket gör att de kan manipulera Chicago-börsen för säd och veto i hela sväng. Och börjar man missbruka data då, att vi inte skaffar datasäkerhet, då tror jag i kombination till utvecklingen inom artificiell intelligens är ganska skrämmande faktiskt. Och det är saker både samhället, politiker och industri måste ta tag i och ha en seriös diskussion kring. Den diskussionen som ofta förekommer är mer kopplat till individen och integritetsfrågor och liknande. Men det här är ett lite större perspektiv då. Men om man kommer in på det här med just individen också och hur man kan skydda sin integritet, som sagt. Vi var inne på det här med uppkopplade toaletter och annat, och det kanske inte som person tycker det är sådär jättekul. Hur kan man göra för att hantera integritetsfrågor i det här sammanhanget? Det är både integritet och sen också relevansfrågor, för risken är att du automatiserar förslag från Google eller Apple eller någonting som tror att du är intresserad av vissa saker, och helt plötsligt får du en väldigt banal världsbild serverad via din skärm som inte är baserad på egentligen vad du behöver få reda på, utan det blir ett kommersiellt jalla-jalla-land som inte alls är intressant för varken individen eller samhället. Va? Och det finns en forskare, Ellie Pariser, som har skrivit Internet Filter Bubble, som är där egentligen automatiserad förslag på vad du borde vara intresserad av baserat på dina tidigare sökningar, och då får du en fantasivärld presentera för dig istället för det du behöver få reda på. Och där tror jag sökmotorer, internetföretag, industrier har ett större ansvar än vad de tar på sig just nu. Där behöver du i och för sig inte gå till internet. Räcker att kolla på Fox News så har du den bilden. Oh ja, men just med kommersiella aktörer som tror att det är viktigare att du får McDonalds-reklam än vad som händer i Egypten, så blir det ganska skrämmande. Absolut. Men lite i det där också, market and technology pull push. Jag tror att marknaden börjar ju vakna till liv på de här frågorna och kommer kräva en annan öppenhet och transparens av oss som samlar data. Och där blir det en brandingfråga, en varumärkesbyggande fråga. Hur öppen och transparent och hur man kommunicerar till kunden kring de här frågorna. Det finns ju ett antal lagar som finns idag som reglerar detta. Det finns många lagförslag på gång där olika delar av världen försöker hantera detta på olika sätt, specifika länder också. Men det är ju mer ur ett integritetsperspektiv i detta här. Vad får vi lov att spara? Vem får lov att använda den här datan? Hur får vi lov att korsreferera data? Det är mer ur den aspekten. Och den är tricky. Riktigt tricky alltså. Men det är så lätt att såna här frågor blir enbart mörka, och det ska de ju bli. Men samtidigt så måste vi se på det. Om vi får ett kundvärde, om vi får häftiga prylar vi tycker om. Se bara på Facebook till exempel. Det är ett tydligt exempel. Många av oss tycker att vi får mer av att använda Facebook. Och lite väljer vi då att vara naiva kring det datat. Eftersom vi gladeligen accepterar deras användarvillkor så, så är det. Det finns en stor integritetsfråga kopplat till cloud här. Alltså det är ju några få stora amerikanska bolag, Microsoft, Amazon och så vidare, som kör de globala cloud-lösningarna. Och så kan man ju tänka sig det kombinerat med NSA och även
vår egen verksamhet där man liksom kan ha koll på allting. Detta är ett issue för de stora företagen. Och därför har ju då Marcus Wallenberg tagit initiativ nu i Sverige för att vi har en egen utveckling kopplad till cloud. Man har, ta all sekretessinformation från Ericsson, där Huawei vill in i era system och så vidare. Alltså, säkerhetsfrågorna här är oerhört viktiga. Va? Och det tycker jag är väldigt bra att man uppmärksammar det. Det är ett initiativ som kommer från Ericsson från början förresten. Det är mycket värdefullt och där vi är engagerade i de här diskussionerna. Och där tror jag svensk industri kan samarbeta mycket mer kring lösningar i och med att vi är antagligen det landet som har skapat mest internationella företag i hela världen. Exakt. Men sen handlar det också om hur systemen byggs där. Det handlar inte bara om integriteten för mig som slutanvändare, utan om vi på Husqvarna kopplar upp att vi bygger system som inte kan bli hackade så alla motorsågar slutar funka exakt samtidigt. Att, som den här Folk och Försvar, när man har en så öppen lösning så att man kan gå in och tanka ner allt vad alla har surfat på. Vi måste lära oss att bygga bra system om vi ska våga koppla upp också. Absolut. Säkerheten är ju viktig. Jag menar, tänk om motorsågarna slutar funka som du sa, men tänk om våra autonoma bilar börjar köra fritt. Det är inte heller bra. Nu kommer marknaden klara av och fixa allt det här själv? Eller kommer man behöva hjälp liksom, genom att länder, stater, FN och liknande gör något? Eller hur ska man få ihop det här? Liksom? Kommer marknaden reglera sig själv så att vi löser de här olika utmaningarna? Lagarna kommer ju alltid efteråt. Om du tar John Deere som exempel så kan du idag köra en traktor på centimeternivå. Men enligt lag så tillåts du inte lämna din traktor. Och du tillåts heller inte göra den här centimeterautonoma körningen när du vänder traktorn. Så tittar du, surfa på YouTube och John Deere och deras framtidsfilm. Det är jättehäftigt att se vilka skärmar och vilka lösningar automatiserade du kommer få. Men föraren sitter fortfarande i traktorn. Förr hade ju länderna rätt tung roll regulatoriskt. Gamla televerket som samarbetade länderna och så vidare. Det där har ju minskat allt mer. Och så är det stora globala företag som driver utvecklingen. Det är ett annat landskap. Sätter en de facto standard för vad det är som gäller snarare. Och det är klart att Apple som tjänar 150 miljarder kronor i vinst sista kvartalet. Det är klart att det finns muskler att göra saker. Det är ett schysst kassaflöde. Det är ett schysst kassaflöde de har. Har vi några fler frågor från Twitter eller publiken? Jag ska bara flika in där på den frågan att man kanske också får se att det är både det regulatoriska kan vara både en möjlighet och en risk då, så att ibland kan ju också det vara så att det regulatoriska driver marknaden. Så att det är inte helt frikopplat tycker jag, det här, den mörkare bilden om man säger så. Den går hand i hand med den ljusare bilden som säger att standardiserar vi och driver på då mer eller mindre regulatoriskt så kommer vi också få möjligheter och förutsättningar. Så även det är tudelat. Det bygger på den här komplexiteten i hela IoT-frågan. Att visst, man får en stor fördel på ena sidan och får man en risk på andra sidan. Så är det hela tiden. Men det är samma mekanismer som driver fördelen och nackdelen. Och den stora faran är ju att den mörka bilden hindrar utvecklingen. Den måste ju ske parallellt och i samarbete och att man ska vara inte teknikoptimist till idioti men inte teknikpessimist heller. Va? Utan man måste ju kunna balansera. Nej, men se på Spotify och skivbranschen som jag tror du nämnde Erik. Det där liksom när skivbranschen försöker kämpa emot, finns det en teknisk möjlighet så måste man förstå hur den kommer vilja användas av användare och där måste politiker och lagar och företag hänga med. Och där ser man också i musikbranschen hur irrationellt företagsledare handhar situationen när de ser ett hot. Att låsa in sina kunder, det har aldrig varit en bra strategi, kommersiell strategi. Men det är ju faktiskt det de försökte sätta sina bästa kunder i fängelse och det var ju helt irrationellt, men ändå så svepte ju den rakt över hela världen med stämningar och sånt där. Så framgångsfaktorn är att öppna upp sina system också. Det är kopplat till det här som vi pratar om med olika proprietära lösningar och ekosystem. Man ska inte försöka skapa sig sin egen lösning, utan det är frågan om att öppna upp helt enkelt då. Man kan försöka, men jag tror inte det går. Nej, men sen gäller det också att affärsmodellerna hänger med, för det är inte bara tekniken som ändras, utan i och med att tekniken ändras så driver det också en ändring av affärsmodellerna. Det är det vi ser i skivbolagsbranschen här också, att de har inte varit särskilt villiga att ändra sina affärsmodeller för hur de säljer sina skivor.
Och det har ju då lett till att den enda lösningen de har är att försöka hindra teknikutvecklingen, och det går inte. Tekniken finner en väg runt det hela, så är det bara. Men det är intressant det som händer nu. Alltså, vi har ju haft våra branscher, bilindustrin och så vidare, som slutna vertikaler. Och nu har vi läst i tidningarna under senare tid att det var väl Apple. De räknar med 2020 producera en egen bil. Och det är klart att då kommer de in med helt nytt tänk. De producerar klockor. Alltså, det här branschöverskridande kunskaperna är ju oerhört viktigt. Och det är därför oerhört viktigt att man har de här informationerna på tvärs. Vi jobbar ju med olika branscher, men slutna system riskerar att hamna efter i dagens värld. Man måste vara väldigt öppna, branschöverskridande. Och framförallt så har du ingen aning om vem som är din konkurrent imorgon. Nej. För det ändrar sig. Men det går ju mot något annat som är väldigt intressant också, när vi pratar om att det är så många jobb som kommer försvinna. Samtidigt går ju nu alla branscher in i att behöva programmerare, utvecklare, innovatörer. Det är väldigt många, vi kommer tävla om väldigt mycket samma arbetskraft också, vilket är väldigt intressant och också en utmaning. Det var ju det jag sa, varför sökte du till Husqvarna? Ja, men jag vill inte iterera på gamla grejer. Ska vi ta en fråga från Twitter här? Det var just kopplat, det var väldigt bra att knyta an det till det som du sa där, Peter, just med hur ser det ut kompetensmässigt? Klarar vi av det här? Har vi rätt kompetens? Finns det tillräckligt mycket personer med rätt kompetens att rekrytera? Kompetens är ju en färskvara och någonting som måste utvecklas hela tiden på jobbet. Så att jag skulle säga att just nu har vi det, med frågan är vad har vi om ett år? Vad har vi om två? Det är olika kompetenser som behövs hela tiden. Och jag tror att det drivs. Jag skulle säga att vi från näringslivet måste nog vara mycket mer aktiva i vår dialog med skolorna, med högskolorna, för hur vi vill att utbildningarna ska se ut. Ha ett väldigt tätt samarbete. Nu har vi det, jag vet att det finns det, men ytterligare förstärka det samarbetet för att få ut den typen av kompetens vi behöver. Och det handlar inte bara om kompetens, det handlar om ett mindset, alltså ett förhållningssätt. Mycket av teknikerna, den kan du lära dig. Det är inte det som är grejen, utan det handlar om hur tänker du, hur kombinerar du möjligheterna. Det är som jag tryckte på det flera gånger, att tekniken finns till stor del, och visst den vidareutvecklas, men om det sen är en Java-utvecklare eller något annat, det är liksom inte grejen, utan det är förmågan att kunna se mönsterna och se kombinationerna av det här. Och den är svår att lära sig också, tror jag. Och jag och Erik pratade om det också, att förut har man kanske kunnat tänka ny teknik, hur kommer den förändra vår business? Mm. Men nu har vi kunderna i det där också. Alltså, kunderna har helt andra krav, helt andra möjligheter att påverka våra produkter idag och ställer krav på andra sätt. Vi måste som ingenjörer lära oss att förstå användare och inte bara tro att vi kan prata teknik, och det kräver en ny kunskap, och det är ett mindset som lite inte är jättelätt att hitta. Om vi återkopplar till vad du sa, Ron, så är det ju den här, det är kombinationen. Du kan inte bara ha tekniken, du kan inte bara ha entreprenör, utan affärssidan, utan det är kombinationen av det som gör. Jag hörde en berättelse igår om Stanford. Alltså, där rör sig folk mellan akademi och företagsvärld, näringsliv, liksom fram och tillbaks och ut och in, och väldig rörlighet, och det tror jag betraktar väldigt mycket. Vi har en tendens i Sverige att ha lite förslutna världar. Akademin i sin värld, näringslivet i sin värld. Man rör sig knappt mellan näringsliv och politiken en gång. Det blir lite förslutna system. Verkligen. Och det tror jag vi måste vara lite observanta emot och hitta lite modeller så att man korsbefruktar. Det här med kompetensförsörjningen är jätteviktigt, men det är också frågan om att vi sen ger oss själva tid och jobbar med innovation. Och så. Vi pratade lite om det förut, jag och Ulf här. Kan inte du berätta kort där hur ni jobbar med innovation och ja, tid jo, för det? Det kan jag göra. Vi har inne på Wireless Car ett koncept som vi kallar för Happy Friday. Det är faktiskt, vi har en Happy Friday idag, har vi det, därför har jag inte varit med på morgonen. Det är så här att det är inget unikt på något sätt, men en gång i månaden så tar vi en dag
ledigt är väl fel att säga, men vi ger en dag till våra anställda att den här dagen får ni jobba med vad ni vill. Det är lite Google över det hela, de har över 20%, men vi har det här. Och sen så gör vi det, men det gör vi det globalt. Vi sätter upp möjligheter. Vi har folk ifrån Japan till USA, så det är lite problem med tidszonerna och de börjar lite innan vi har vaknat i Japan då. Men vi ger dem möjligheten att samarbeta. Vi kopplar upp det, så vi har videokonferenser över hela världen öppet hela dagen. Du kan gå in och ut som du vill. Du är med om du känner för det. Och då får du jobba med vad du vill. Vi har sagt, så länge du jobbar med någonting som förbättrar våra produkter, processer, liksom, tänk utanför boxen, gör någonting. Men du ska ju helst inte bara stå och spela flipper hela dagen, utan du ska liksom försöka göra någonting. Men så får de vara med om de vill. Jobbar de med ett projekt där det är fullt upp, ja, då gör de det. Men vill de vara med, så var de med. Och så lägger vi olika special topics. Liksom, idag kan vi fokusera på detta om du vill. Så får du vara med på det, eller så jobbar du med någonting helt annat. Och det här har gett oss jättemycket, för vi får idéer som vi har kunnat lägga i produktion ganska snabbt. Liksom, varför gör vi inte på detta sättet? Så var det någon kille i Japan som bubblade upp en idé, och sen så till slut så hade vi faktiskt en kille i USA som hade fiskat upp det här under dagen och så, som slutförde och kom fram till det, och så hade vi det i produktion efter ett tag. Men den dynamiken försöker vi skapa, och det var som jag sa, det är inget unikt på något sätt, men det funkar ganska väl för oss. Man lägger in lite vedträ på basen och skakar igång det, och sen så låter man folk jobba. Men det är jätteintressant, för att här kan vi prata om tävling kring kompetens. Vi tävlar med Google och Klarna och sådana som bygger upp häftiga arbetsmiljöer. Måste storbolagen attrahera den här typen av kompetens, visa att man tänker nytt kring anställning och göra det kul att jobba? Vi måste visa att vi är attraktiva arbetsplatser. Ja, helt klart. Helt klart. Jag menar, det är en fight om att få bra personer. Ericsson är ett bolag som jobbar oerhört mycket med innovation. Har ni något motsvarande upplägg att se? Dels har vi ju research då, som jobbar väldigt mycket med universitet och i princip grundforskning. Då. Så att, och vi satsar stora pengar där. Men nu har vi öppnat upp garage i Stockholm, Silicon Valley. Vi kommer att starta i Kina, där egentligen vem som helst kan komma in till Ericsson och börja samarbeta med vår R&D. Då. Vi kör mer och mer öppen innovation, för att ingen är smartare än alla, så att det är självklart att man kan få tips och tricks och gemensamma idéer i mer öppen innovationsklimat. Så att vi fokuserar väldigt mycket på det då. Dels, och sen tror jag också den här korsbefruktningen, när du snackar om konvergensen, alltså när vi möter andra företag med vår tekniska kompetens, så har vi ganska lätt att egentligen förstå vi kundens behov, så har vi lätt att komma med nya tjänster. Vi lanserar en ny tjänst nu tillsammans med Universal Music till exempel, som tog 7 veckor att utveckla för en bättre stadion upplevelse när man går på rockkonserter och sånt där. Och Volvo, samma sak när vi jobbar med dem, och att olika kompetenser, olika behov, och man börjar förstå, då händer det sprakar till då. Så att där tycker jag, ja, vi är hyfsat på plan, vi är inte absolut ett världsbäst, men, och det finns förbättringspotential, men jag tror ju just att träffa andra kunder och förstå deras behov, och sen också förstå vad kan tekniken möjliggöra är en bra utgångsläge för innovation. Alltså det ni säger i företagsperspektiv, det känner jag att det stämmer med mina personliga erfarenheter. Jag brukar säga så här att alltså någon gång har man ju kommit på någon kanske lite kreativ tanke, det är inte så ofta va? Men någon gång har det hänt. Men jag kan säga att jag aldrig kom på en kreativ tanke på liksom strukturerat möte eller styrelse. Alltså där man liksom är fast i formen, va? Utan de få gånger jag kom på en kreativ tanke, då är det man har suttit lite avspänt, man har skojat lite och fått lite allvar. Och då tror jag liksom hjärnan jobbar på tvärs. Man är liksom inte bara inne i samma fack i hjärnan, va? Utan det poppar upp någon grej där. Och det är de här lite, alltså, kreativa kombinationerna. Det är där man hittar nya saker i hjärnan. Och det blir samma sak i ett företag, för det är ju egentligen bara en summa av ett antal hjärnor, ett företag. Men helt, jag menar, jag instämmer fullt i det här. Vi testar det här med att nu ska vi vara innovativa. Nu sätter vi oss här och så jobbar vi lite. Och det fallerar ju kapitalt, alltså. Det håller ju inte. Så att vi bygger det här underifrån istället, och så ger vi folk möjligheten att vi skapar den här miljön liksom, till korsbefruktning, och låter dem prata, och sen så får de vara med om de vill, för du måste ha ett inre driv också. Jag kan inte, det går att funka, vara kreativ nu ska du komma på det. Det håller. Nej, det är bara det att man sitter ner och någon drar en rolig historia så alla skrattar. Ja. Det tror jag får hjärnan att röra sig i lite andra system. Va? Och så pratar man väldigt fokuserat och så rör det sig runt. Plötsligt kommer man på att det här finns faktiskt en möjlighet. Absolut. Alltså, det är ju hjärnan funkar. Men just korsbefruktningar, det är så intressant. Dels måste vi då, som ni
våga jobba med andra partners, mm. inte tro att man ska bygga allting själv, mm. men också internt, alla de här silosarna i gamla ingenjörsstrukturer. Vi måste våga sätta en designer bredvid en marknadsperson och en mekatronikperson i samma kontext. Då händer det grejer också. Och sen tror jag man måste starta med ett blankt papper. Jag jobbar som rådgivare till Bill och Melinda Gates stiftelse kring finansiella tjänster, och då skulle vi komma på en ny finansiell tjänst för fattiga människor. Och vi satt ju där 14 personer och kom på gamla tjänster alltså. Och då sa jag att vad vill ni? Ska vi uppfinna Airbnb eller ska vi uppfinna Hilton? Nu får ni fan med bestämma er. Mm. För att just nu håller vi bara på att återskapa Hilton fast för finansmarknaden. Börja på ett blankt papper, skit i alla läggarsystem och gör något nytt istället för med blockchain-teknologi eller bitcoin eller vad som helst. Men att bara fortsätta tangensens riktning och bara se restriktioner ur hur finanssystemet ser ut idag, då förändrar du inte världen. Va? Börja greenfield på nytt, ja, liksom, ja, inte precis. Bygga på gamla och förlegade strukturer. Ja, fast absolut, men på ett sätt också inte. För om vi ser då på Husqvarna, vad vi har är ju personer som är riktigt duktiga på att bygga bra motorer. När man ser hur världen förändras så måste ju vi förstå hur vi kan bygga nya affärer på vår kompetens. Försöker vi kasta oss in i något helt, helt nytt så kommer vi tävla med aktörer som Google och Apple, och det kommer vi inte klara av. Där måste vi bygga partnerskap. Eller? Där tror jag att vi är alldeles för försiktiga nu. Vi tror att Google och Apple är vinnare i all framtid, precis som vi trodde Nokia var vinnare för 5 år sedan. Saker och ting händer på marknaden, och jag tror ju att med Sveriges historik att egentligen har skapat åtminstone 40 stora internationella företag, så att lägga sig platt och tro att Larry Page och Google hanterar allt och nej, men det ska vi inte göra. Nej, det ska då, vi inte. Då tror jag man är för försiktig. Ja. Och så. Nej, men lägga oss platt ska vi inte göra, men det kanske om man tar ett exempel. Vi kanske inte ska börja bygga ett nytt SAP-system till exempel på Husqvarna, vilket är en uppenbar affär kring våra flitsystem. Där kanske vi ska bygga ett partnerskap och förstå vad vår kompetens i det SAP-systemet i så fall är. Just nu kommer jag på en ny idé faktiskt. Jo, alltså alla våra produkter och tjänster, va? Det är en bil eller en gräsklippare eller vad det är. Så ser vi någonting, så köper vi den och så betalar vi för det. Va? Det är någonting man själv har behov av. Och jag håller på rätt mycket med ideella projekt, och det gläder mig rätt mycket. Och då träffar jag en kille som säkert en del av oss känner, Stefan Einhorn, han är hjärnforskare. Och har man två personer, den personen där ger den personen någonting, så kan de idag då mäta i hjärnan den som har de mest positiva upplevelserna. Och det är alltså nu vetenskapligt bevisat att det är den personen som ger någonting som har de mest positiva upplevelserna. Det är inte han som får någonting, eller hon. Och det här är rätt intressant, för det som man kunna tänka i produktutvecklingssyfte. Hur kan vi skapa tjänster och produkter där individer kan få göra någonting eller ge någonting till en annan? För det får ju den personen väldigt mycket positiva upplevelser. Mm. Då blir liksom affärerna tvärtom. Mm. Mm. Så det där behöver man alltså inte. Det där behöver man inte bara tillämpa inom ideell verksamhet. Absolut inte. Alltså, och ungdomar är öppna för sånt här. Mm. Och man kan säga att en blomsterbutik har ju lite grann den affärsidén. Köpa en blomma för att ge till någon annan. Just det. Men det tror du där kan utvecklas längre. För då tänker man tvärtom. Ja, absolut. Ett tips. Det kom precis. Jag tänker det, vi pratade om det i början på dagen här, att vi gärna såg att ni twittrade och körde med mobilen. Men jag ser fortfarande att det är några som inte använder sina mobiler. Så jag tänkte vi kanske får ta någon fråga IRL här också, alltså, och fråga i publiken, och så tar det på gamla vanliga sättet en mikrofon och sådär. Har vi någon fråga här? Där nere har vi en. Ska vi skicka ner en mikrofon eller pratar du högt? Absolut. Får jag framförallt till Husqvarna, VGT och Ericsson. Hur involverar ni slutanvändarna i utvecklingen av nya produkter och tjänster? Jag var på Mjölbys kyrkogårdsförvaltning häromdagen och pratade med consumer lawn and gardening kunder och dealers. Så det handlar om att som ingenjör förstå att användaren finns där och har behov, prata med användaren, lär dig prata med användaren, lär dig lyssna.
men inte tror att användaren har alla svaren, för användaren vet inte riktigt hur teknikutvecklingen ser ut. Så där måste man också nyttja sin kompetens att kunna innovera och tro att givet det där, så skulle det här kunna vara en tjänst. Jag var på Skärhamns åkeri, det ligger, om man går igenom Statoilmarken och öppnar dörren där bak och går in, så har de, sitter de tre stycken på bredd där bak och kör och har sitter då en kallas för en dispatcher, det är han som delar ut alla körningarna på det hela. Och han berättade så här, för jag var inne och frågade, hur upplever du Dynafleet då, som är vårt fleet management system inom AB Volvo, som vi följer med våra lastbilar då, eller som man kan köpa till dem då. Så har du vad du behöver i det här systemet? Så han, ja, jag sparade massor med pengar häromdagen, sa han. Ja, okej, kan du elaborera lite grann på det här? Ja, jo, jag hade en förare som ringde in till mig, så sa, mina bromsar är överhettade, sa han. Ja, okej, det var ju inte bara att stanna lite grann och så kyl ner dem då, så vi ser vad som händer. Ja, så gjorde han det, så körde ett tag till, så ringde han in, så sa, nej, fasen, det är fortfarande, de är jättevarma. Det här, det var någon ungersk kille, tror jag, som körde den här bilen då, så det var lite knackigt i dialogen där, men han fick fram till att det var alldeles för varma bromsar i alla fall. Men då kom jag fram till att han kan faktiskt gå in och titta på hur den här föraren kör. Så jag gick in och kollade, så han insåg att den här föraren, han bromsar ju rent åt helsike. Alltså det var inte något fel på bilen överhuvudtaget, det var ju föraren som inte kunde köra den här bilen. Han låg och pumpade på bromsen hela tiden och värmde upp de här. Så vad han gjorde var att han berättade för honom, du ska inte göra på det här sättet, du ska göra på det här sättet istället. Och så kunde han köra den här bilen, vilket gjorde att han sparade massor med pengar, för han behövde inte ta in den här bilen till någon verkstad och undersöka den eller överhuvudtaget. Och den här typen av återkoppling utifrån kunderna är det vi behöver, för det kanske inte var det som vi hade tänkt på när vi gjorde den här tjänsten från början, men det var så han använde den. Och det här är liksom information som vi måste få in, och det handlar för oss om att vara väldigt mycket ute och veta hur beter sig förarna i bilen, hur beter sig då dispatchern som använder den här. Och det handlar ju också, nu säljer vi väldigt mycket av våra tjänster då via andra företag, så det handlar ju också om att de är, att Volvo Cars är ute, att Audi är ute, att BMW är ute och känner sina förare, att vi då får in den. Vi är ju med i den här dialogen, men det är ju ändå trots allt de som är huvudägare av kunddialogen i det hela. Men den är enormt viktig för att vi ska veta om vi ska kunna vidareutveckla våra tjänster. Mm. Annars så står vi still. Den är viktigt. Mina första 7 år på Ericsson var på Ericsson Consumer Lab. Vi har en enhet som gör konsumentundersökningar, både deltagande och observationer, stora kvantundersökningar globalt i 40 länder varje år. Då. Så att vi får mycket data och information om hur man använder det, vilka tjänster man vill ha. Men sen är framförallt de här deltagande observationerna att se egentligen hur människor använder vår teknik och hur det skapar nytta för dem, som vi har gjort ganska många undersökningar. Min sista studie jag gjorde var bland extremt fattiga människor i Afrika då, hur använder de mobiltelefoni? Och där gjorde det att de spenderar 30% av sin inkomst för mobiltelefoni, för att det skapar ännu större inkomster, för de kunde få jobb, de kunde gå flera kilometer för att få täckning, för att veta om de skulle köra buss dagen efter. Men mobiltelefonen var verkligen ett verktyg de investerade i för att egentligen kunna tjäna mer pengar och lyfta sig från fattigdomen. Så att vi gör väldigt mycket undersökningar, och sen har vi olika smartphone lab, vi analyserar trafikdata och sånt. Sen blir man ju alltid överraskad över konsumentens irrationella karaktär. Men på precis samma sätt som det är viktigt att förstå sin användare, så är det viktigt att förstå sin teknik. Jag blev förvånad själv, men han som skulle förklara riden för mig häromdagen, han började med en del och sen gick han igenom hela riden på det sättet. Men det gav mig insikter kring den teoretiska modell jag kanske höll på att bygga upp. Till exempel att knivbladet inte är så känsligt som jag trodde på riden och hur man byter det och sådär. Det är precis lika viktigt att de som jobbar med design och marknad också korsbefruktnar med tekniska möjligheter. Jag vill säga att det blir också väldigt mycket viktigare om man jobbar med push, om vi pratade om i början här, push och pull. Och ju mer push man har på market, ju mer hemläxa måste man göra. För att sitta med ett push-tänk utan att ha varit ute vid kyrkoförvaltningen eller på Skärhamns åkeri, eller i mitt fall var det en pumpstation i Eskilstuna. Så man lär sig så mycket, och då ska man pusha ut för man tycker man ser en möjlighet. Men den är inte efterfrågad, då kan man inte sitta på kammaren och uppfinna.
Jag ska inte säga att det var det vi gjorde med DOF, men jag kan tänka mig att det var lite så, ja, för er som minns den tekniken. Så att där är liksom väldigt, väldigt balanserat. Är det helt efterfrågat så får man specen av kunden och marknaden och säger de att det här vill vi ha. Och då kan man tillgodose ett behov. Men rätt mycket av det som vi vill erbjuda är inte uppfunnet ännu och inte specat. Så då måste vi göra mer hemläxa. Just det. Har vi någon mer fråga i publiken? Alla vill ha lunch. Ja. Alla vill ha lunch. Har vi någon på Twitter som vi ska ta upp? Ja, en fråga som är lite spännande som kanske kan vara bra så här på... Oj, förlåt. Jag trodde jag hörde det, men det gjorde jag inte förstås. Jo, en som kanske kan vara lite spännande är just coola grejer. Vad är det häftigaste ni sett? Udda ni sett? Har ni något sånt som ni vill berätta? Jag kan ta en udda applikation som vi har varit med och bidragit till. Den är inte så stor, men den är udda och den är nordisk. Och då är det djur som är uppkopplade. Och det handlar om älgar och renar och sånt där som man inventerar. Och det är ju ganska långt mentalt ifrån dagens ämne Internet of Things. Det är ju inte precis det man tänker på en älg. Och det blir en del roliga konsekvenser också. De är ju inte precis så att de använder tullen, så att roaming blir en fråga när älgarna springer över mellan Norge och Sverige och så vidare. Så att... Det var en sån här grej som man, ja, det där hade vi inte riktigt kommit på själva, men någon som såg ett behov och förstod att det är jäkligt bra om man kan veta vad renarna är, och det är ju stora och många och sådär, så slipper men, man åka. Men det är ju skitbra det här. Ja, men nu fick jag ju det där. Borde vi återkoppla in i bilen med en gång så vi kan undvika älgolyckorna. Jag menar, om du får den signalen direkt ner i bilen så kan du ju stoppa bilen innan ju. Det är perfekt, för jag tänkte, det var inte så att ni hade tänkt att ni skulle få de här älgarna att betala då, utan det är bättre att låta någon annan betala. De har testat det på vägtullarna här i Göteborg. Kanonbra. Någon annan som har någon häftig tillämpning? Jag kan knyta an till samma tema. Jag läste om Internet of Sheep i Norge. Där man faktiskt, jo, men det är jätteintressant för hur man ska få ut täckning i naturen. Det är problematik för oss. Och då har man ett initiativ där man nyttjar fåren som noder i ett mesh-nätverk. Lite oväntat. Mm. Ja. Erik har säkert stött på en massa spännande saker runt om. Ja, men det gör man ju. Och oftast blir jag ganska deprimerad. Alltså, hur tänker de nu? Alltså. Ja, men vi har en uppkopplad basketboll, vi har uppkopplade fotbollar, golfklubbor och sånt där. Alltså, vad för fan? Det finns säkert sin marknad till kapitalstarka människor som är osäkra på sin golfsving och vill analysera den, men alltså det förändrar ju inte världen direkt. Utan, däremot har jag sett en fantastisk grej, och det var från brittiska zoologiska museet. De samlar in begagnade telefoner och sätter solceller på dem och sen placerar de ut dem i träd i Amazonas för att, och så ligger de och lyssnar på motorsågar, vilket gör att man kan ta bort folk som kapar ner träd illegalt inom en timme istället för via satellit tar det ett dygn. Hade ni haft dem uppkopplade så hade de inte behövt mobiltelefoner. Problem med elektriska motorsågar, tänker jag då. Som vi. Ja, men de är inte helt ljudlösa. Nej. Men, och där tycker jag att, och det tjatar jag internt också, att vi måste börja titta på större nytta än den kortsiktiga kommersiella nyttan. Att det finns någon tjomme som vill ha en uppkopplad golfboll eller vad fan som helst. Alltså, go ahead, men vi behöver titta på de större frågorna för att egentligen göra världen till den plats vi vill ha. Kanonbra. Jag tycker det var en riktigt fin avslutande kommentar från IoT-panelen. Blev nästan lite rörd där, faktiskt. Jag skulle vilja tacka er så oerhört mycket för att ni ställde upp i panelen. Och jag skulle faktiskt vilja passa på att tacka alla som har varit med som talare här idag. Så att om ni skulle kunna komma upp på scenen här tillsammans med panelen så ska ni få en liten present faktiskt. Så jag skulle vilja passa på som sagt att tacka er så oerhört mycket för att ni har ställt upp som talare här idag. Jag har lärt mig jättemycket och haft väldigt intressanta diskussioner. Jag hoppas att ni i publiken också har lärt er riktigt mycket och fått med er någonting hem och mycket att fundera på kring vad som kommer hända i framtiden. Jag skulle vilja att vi tackar hela gänget här uppe på scenen med en riktigt stor applåd.